И акома, дефо ма били сте ми муби. И акома сандар ми муби, ни исканта кула пе ми лаи. Я сва. Elskade, elskade. Non son sete de hela fucking jävla tiden elskade. De älskar inte det. De älskade i sin fucking mun bara. De bara är deras mun. De säger jag älskar dig, vad? Du ska älska mig från din fucking hjärta. Säg inte att med dig älskar dig, men älska mig från din hjärta. Där det räcker. Om jag älskar dig från min hjärta, jag säger inte att det är det. Om jag sätter dig hela fucking jävla tiden jag älskar dig, så du måste veta, jag älskar inte dig. Jag bara säger jag älskar dig, jag vill visa dig jag älskar dig. Som min fucking ex. Som min fucking ex. Fucking... Älskade. Älskade. Ingen älskar mig. De älskar inte det. De vill bara visa de älskar det. Nu jag vet. De som ser inte någonting är de älskar det som greja. Ja, SS Reise Mafia har träffat. Är det som du behöver hjälp med? Ja, jag behöver hjälp med. Jag ringde NIS 114-14 och jag vill anmäla den här 114-14. De kopplar inte med mig. När jag ringer 112, jag säger att jag vill prata med Skellefteå polisen. De säger ring 114-14. Och 114... Ja, men vad är det du behöver hjälp med? Jag vill ni ska koppla med mig Aina från Skellefteå. Ja, först varför ska vi göra det? För jag vill prata med dem. Därför? Vadå varför? Jag vill inte... Du ringer polisen på 114-14. Ja, men de kopplar inte med. De säger idag imorgon och till när jag ska vänta. Jag ringer dem. Om de kopplar inte med, jag kommer ringa dig tillbaka. Om jag ska hitta det. Om jag ska se någonstans, jag svar. Jag kommer att äta en sån här glas. Om någon ska slå mig innan jag ska bli skadad, jag kommer skada många. Innan jag ska dö, jag kommer döda många. Polisen tjänar mig vem jag, men jag kan inte slå en tjänsteman. Jag kan inte slå en polis. Och varför han ska slå mig först? Han har slagit mig och hans barn han ska filma mig. Och nu han ska sälja min video för 40 000. Jag kunde han. För ni måste veta. Det är hans barn, du, det ser hur. Jag kommer nu, jag svar. Jag kommer med polisen. I'm a silk up a strap, I'm a fire some. Boy, I feel. What is that big split, fully cheap, you know we rich, pass the brick, and me fling it. Yes, ni gör mig arg, du kan inte. Vadå, boom, du, jag ska rädd vara från det. Jag är rädd från det, jag kan inte. Jag är rädd från den här fucking pinnare som pinnar, jag kan inte. Din pita mannen, pum mannen, måla passa. Det är du som sådana folk som gör mig arg, som det. Here we go again. Vi är för naka, ni är motherfucker. Ni alla bara lala, jag kommer kunna allas mamma. Motherfucker, sacka din majdöka. Tandina, trrrr. Pa, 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 pa. Kaj deras mammas bullpita. Jag är en rappare, ni motherfuckare. Ni mamma kunnullare. Jag ska göra rakat med deras mammas pitare. Ey, vi börjar på dem nacka, vi kommer ta över hela fucking Sverige. Mada passa, sacka din majdeka. Om någon ska bara rasta i svidan, det kommer bli tannina krrra. Pa, pa, paka. Sacka din majdeka. Fucking Raif, 0093 från fucking Afghanistan. Pa, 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 pa. Mada paka.
Förstör ni? Vi börjar här för en nacka. Vi kommer ta över hela fucking Sverige. Hey, grabbar, hur många är ni? Hur många? Ah. Vi är för många. Kom, vi ska fightas. Alla, ni alla gör er själv. Vi ska fightas. Kom, vi ska gå ut. Vill ni? Vill ni alla? Vad? Hur många är ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det ska komma ett krig. Jag dricker blod. Jag dricker människoblod. När jag dödar du, så jag ska dricka deras blod och jag ska äta deras hjärta. Måda passa. Måda passa, mannen. Är ni redo att kriga? Jag blev slagen från en militär. Men han hade sagt att han är polis för jag ska inte slå han. Välkommen till 47 och träna. Ja, hejsan. Det är inte bra med mig. Är det inte bra med dig? Nej, igår, du vet, jag har... Det är lugnt om vi ska prata om vad som helst. Ja, vad var det som hände igår? Jag har ont, men jag vill inte gå till akutmarkut. Jag vill ringa för ni ska ge mig tips hur jag ska låta den vara. Det kommer bli bra eller jag ska massera den. Ja, alltså du sa att du har ont i dina testiklar, eller så? Till vilket, vad är det? Antingen så kan det vara så att det inte är någon stor fara, eller också kan det vara så att du behöver bli opererad med det samma. Operera? Nej. Så jag kan inte svara till vad det är för någonting som du har drabbats av här. Okej, vad ska ringa 111? Vad heter det? Vad ska ringa? Vart jag ska ringa 112? Ja, alltså, du behöver åka in till akutmottagning. Okej, men tack så mycket. Okej, tack så mycket. Hej. Leverantörskommentiet.